Alla ungdomar som avslutat grundskolan med godkänt betyg i ett antal ämnen har rätt till en gymnasieutbildning. Om betygen inte räcker kan eleven gå ett introduktionsprogram. Det finns till exempel språkintroduktion för nyanlända. Gymnasieskolan är treårig. Det finns yrkesprogram och högskoleförberedande program. Det finns också lärlingsutbildning. Gymnasiesärskolan, som vänder sig till ungdomar med utvecklingsstörning, är fyraårig. Vilka rättigheter och skyldigheter har man då i skolan? I Sverige har vi skolplikt från det att man fyller 7 år. Det innebär att varje barn och ungdom har rätt till utbildning. Och att varje förälder är skyldig att se till att deras barn kommer till skolan.